Namn? Jimmy Svensson. Nummer? 77. Vilken position i laget? Forward. Hur många säsonger i KK? 3. Moderklubb? Karlskrona. Ditt smultronställ i Karlskrona? Stöke. Vem blir årets utropstecken i KK enligt dig? Söder. Vad gör du när du inte spelar hockey? Familjen och fiske. Vilket är ditt bästa hockeyminne? Elitseriedebuten. Hur mycket följer du med i media och bloggar, och i så fall det är vilka? Försöker väl undvika det, men ibland. Hur viktig är publiken här i Karlskrona på en skala 1-10? 10. Tack.